Hej och välkomna till en ny YouTube-video på min kanal. Idag så är det en lite speciell video för det är ingen vlogg utan det här är en matlagningsvideo. Eller ja, kan man kalla det matlagning? Man säger ju varken matlagning eller vi ska göra frukost. Vi ska ju göra tre olika frukostar som är nyttiga som jag tänker att ni kanske vill lära er. Och det roliga är att jag inte gjort frukostarna själv någon gång heller, så vi får ju se hur det smakar. Ingen aning. Men det ska bli jättespännande. Vi ska göra bananscones med blåbär. Vad ska vi mer göra? Fruktpannkaka. Och en rågurt, va? Och en rågurt. Så, ja. Det ska bli jättespännande. Jag är mest taggad på fruktpannkakan. Det låter så spännande vad det är. Ni får ju följa med såklart. Så nu kör vi! Alla recept som vi kommer göra ifrån är från Anja Forsnors receptbok. Så det är massa goda frukostar här i. Vi ska börja göra bananscones med blåbär. Nummer ett är att sätta ugnen på 200 grader. Nummer två. Mosa en banan. Nummer tre. Packa upp i kassen. Nummer tre. Nummer ett. Nu får vi göra det då. Jordgubbarna ska vara det till. Nej. Tappar ut här, Leo. Jag tappar ut alla jordgubbarna. Nej. Mamma är väl inte vet hur man gör YouTube-videos så hon har hällt i utan att säga till vad hon har gjort. Så nu får vi improvisera om. Här försökte man vara snäll och förbereda lite här, va? Vi har mosat bananen, vi har satt på ugnen och nu har vi haft i vad? En deciliter mandelmjöl och en matsked kokosmjöl. En deciliter mandelmjöl och en matsked kokosmjöl. Det där kan inte bli tydligare. Nej, en burk. Vad tur du visar med tom skopa där. Ja, och nu ska du ha i bakpulver. Baking soda. Ja. Yeah. Hur mycket då? Det ska vara en tesked. Ja. Yeah. Mm. Wow. Imponerande. Slow-mo-effekt på den ska jag säga att det blir riktigt snyggt. Ja, och så rör du om det där med en sked. Vi blandar i bananen också. Mm. Den ska egentligen mixas med en stavmixer, men det har ju inte du någon, så då mosade vi den istället. Ja, så blandar vi om den. Mm. Sen så ska det vara ett ägg i också. Det är lite degigt och fint i den. Mm. Så gör du bara en stor rund kaka på bakgrundspappret sen. En stor rund kaka? Mm. Så gör vi den i skåns bitar sen. Så. Smalare eller? Okej. Okay. Så lite finare. Den ska vara lite rund. Den är väl rund? Det här är ju jätteslarvigt. Den ska vara riktigt rund och fin. Som en rund, fin cirkel, liksom. Perfekt, då kör vi så. In med den i ugnen då? Ja. Den är varm. Då ska den stå inne i... Ugnen, hur länge då? 10-12 minuter. Så, ställ klockan. Så medans bananskonsen är i ugnen så ska vi förbereda garneringen. Häng med! Ja, den är avancerad. Jag har förberett lite här. Köpt blåbär. Egentligen så skulle det vara färska blåbär, men nu chansar vi. Kör budget. Vi chansar med frysta blåbär. Vi kör det stora sparpaketet, inte det stora spenderpaketet. Så tinar vi upp lite blåbär där bara. Så kan vi gå vidare och fortsätta med rågurten. Okej, nu ska vi göra en rågurt. Alltså vegansk yoghurt kan man säga. Typ så här. Tror det kommer bli asbra. Också superenkel att göra så att vi börjar.
Vi har förberett tagit fram 1,5 deciliter hallon. Som vi ska ta fram sen någon minut innan. Så ska vi bara mixa allting. Så vi ska mixa det där med en avokado. Med en halvfryst banan. Och med ett protein. Hänger ni med? Ja, då kör vi. Man kan även ha lite vätska i så att det inte fastnar i mixen. Så då har jag lite havredryck. Så då har vi haft lite havremjölk. Kör i en avokado. Det är så bra att det här är veganska. Ja, nu när du har gått och blivit hobbyvegan. Så det är bra. Så det är en avokado. 1,5 deciliter hallon. En halv fryst banan. Det där brukar jag använda i smoothies. Vad är det för ärtprotein? Det är din telefon som ringer. Det är Daniela. Ska jag svara eller ska du dissa henne? Okej, jag kan svara. Hon ringer viktigt ändå. Hallå? Hallå? Hej. Hej. Mm, laga mat, vad är du? Sitter och jobbar. Okej. Vem? Nej. Börja kolla det alltså. Vi får avbryta min vlogg här vidare. Jag har kört ihop så här. Nu måste ta ut ur ugnen. Snabbt. Men är den klar då verkligen? Så att inte den bränns. Kan jag vara lite till kanske? Ja, men den börjar att se klar ut. Så. Så. Perfekt gräddat. Titta här. Mm. Mm. Luktar gott också. Men hur går det här? Nu har du ju havregurt på tofflorna. Det här är inte min starka sida, okej? Okay? Så, nu går det lite lugnare igen här va? Jag håller på att garnera den här. Garnering, det är jag bra på. Ska jag säga. Den är jag hoppar. Det vet jag hur man gör. Okej, okay, så vad gör du nu då? Så nu håller jag på att garnera lite den här smoothiebollen. Och gojibär, har du lagt på det? Mm. Gojibär alltså är typ det godaste jag vet. Det måste ni. Jag har typ glömt bort att det finns. Det ser ännu finare ut med lite mörka rösten i det. Ja, men kolla vad härligt. Mm. Wow. Nu har vi gett oss på ugnspannkakan ungefär så här mycket. Ja, det där var kanske lite mycket. Så vi ska bara smörja stekpannan lite. Nu är ju den här stekpannan säkert alldeles för stor. Då är den klar. Ska vi inte smörja kanten lite? Nu, då börjar du med smeten nu. Mm. Vi ska samman alla ingredienser till en luftig smet. Ett ägg. Och en äggvita. Så låt gulan ligga kvar i ägget. Absolut inte tappa i gulan nu. Slå över gulan i den andra äggdelen. Så att vitan bara rinner ut. Va? 1 deciliter. Japp. En tesked. Ja. Ni vill men alltså det kan du väl ta, behöver inte ta det måttet, det kan du väl ta på en vanlig tesked. Är det här en tesked? Känna det för lite. Alltså du är så duktig, du skulle kunna vara på TV4 på Nyhetsmorgon och göra frukost. Mm. Nej men det där är väl inte en tesked, det är ju en 2 matskedar minst. Så. Ja det där är en väldigt stor tesked. Ja men det kommer bli det. Kokosångar måste vi hämta. Ja den är här. Det är inte salvare. En tesked är ju inte alls så där mycket som vi tog nu. Nu kommer det här bli en söt pannkaka. Du kanske skulle ha gjort en video först om att visa vad som är matsked och vad som är tesked. Mm. Va? Så här grundläggande kurs. Det här kanske blir för avancerat. Om någon skulle vilja göra det här. Ja. Då kommer de. De kommer inte alls så. Det här är jättesvårt. Nej. Väldigt avancerad bakning. Det är matlagning på hög nivå. Mm. Ett kryddmått sånt.
Och ett halvt kryddmått salt. Slår du upp den där i stekpannan. Och så ska du sätta in den i ugnen i 2-3 minuter så den får sätta sig lite. Sen tar vi ut den, fyller upp den med frukt och sen in igen. Kunna bara röja upp lite här och duka lite under tiden, va? Det ska vara mer persika till den där. Det ska vara blåbär och jordgubbar. Nu, ska vi ta en minut till? Va? Du fattar väl att du inte kan ta i handtaget? Men jag har lite till på honom längre. Och här har vi skivat upp lite jordgubbar. Du kan skiva upp några fler såna här paraguater eller vad de heter. Och sen så är det blåbär. Så, vad gör du nu? Toppar fruktpannan. Ser så här, jättefräsch sommarfrukost. Mm. Då ska vi köra in den ytterligare 10 minuter. Klart, va? Bara, vi väntar bara på pannkakan. Toppar den här med lite blåbär. Pannkakan som vi väntar på i ugnen. Gud, det här ser så gott ut. Jag tror typ att den här ugnspannkakan kommer bli min favorit. Och så bara se så att den är... Oh. Jag och ugnar inget. Ingen bra kombo. Behöver nog så en gång till. I alla fall gjort i ordning. Resterande. Hur gött ser det här ut? Ser du den här? Wow. Kolla vad fin. Ni måste, det luktar så gott. Jag tror inte ni förstår hur gott det luktar. Utseendemässigt. Man är så van vid att kunna ta vid stekpannor utan sådana jävla... Ja. Sätt den där på stekpannskaftet där så att vi inte bränner oss sen. Så, det där blir jättebra. Alltså utseendemässigt så tycker jag att det är högsta betyg på den här maten. Mm. Eller? Wow. Okay. Då ska vi få ett smaktest här då. Så. Du vill att jag ska pannkaka först. Det är så jävla god. Men den blev lite... Vi hade nöjd lite för mycket frukt. Ja, det ska vara en deciliter bara. Men det såg ju så gott ut att ha massor med frukt i. Man ska ringla honung över också. Mm. Det kanske inte behövs. Du hade ju i rätt mycket i själva smeten. Men det här var gott. Var det gott? Behöver inte bara, men jag är jättegott. Behövs du honung på? Alltså jag tycker inte att jag gör det, men jag är ganska söt här där eller sådana. Sötfri? Då vet vi det. Ta och smaka en bit av skånsen nu så får vi se hur den är. Nu har ju du ätit upp hela innan jag ens har börjat. Du skulle ju bara smaka. Nej, men det var, gud vad gott det var. Du skulle ju bara smaka. Wow. Vad hade du väl haft någonting typ Philadelphia-ost på? Istället för bara blåbär? Men det kan man ju ha. Mm. Det är ju jättegott att ha så här fikonmarmelad och någon ost eller något sånt. Vi har fikonmarmelad, det tar vi. Ja, då tar vi fram den. Vi har ett jättebra tips på fikonmarmelad. Den innehåller inget socker utan bara fikon. Om det är någon som inte har testat den förut. Och sen så är det den sista. Ja, och så då ska vi se den här härliga, vad heter det där nu? Proteins, gurten, vad det nu var för något. Det här ska bli väldigt intressant. Mm. Hallon, var det hallon i den? Mm. Hallongurt. Alltså jag skulle säga, ha i mindre ärtprotein. Då är den bra. Ta en matsked ärtprotein i slip 3. Men någon gång. Ja. Det är nyttigt också. Mm. Tack för att du gav den här videon. Hoppas du tyckte det var kul. Det är min favorit pannkaka. Riktigt bra. Den fick
Bäst i test. Ja, det här var också gott. Sen kom skånsen vad jag förstår. Ja. Och det där hade varit riktigt bra med lite mindre ärtprotein. Ja. Mm. Så kanske man tar bara en matsked då. Ja. Istället för tre. Mm. Mm. Mm-hmm.